åstadkomma här. Där är han Rekshepi. Lloyd Saxon ute och det är mål. Det är där han Rekshepi. Ja, det känns som den här kvällen inte är över än. Makondere. Bra inspel och jätteräddning av Saxton på närskott. Ny möjlighet utifrån. Samuel Gustafsson. Berg. Jeremejeff. Rekshepi! Adam Andersson på det. Och det här är bra. Och Simon Gustafsson från Samuel Gustafsson. Och bollen fram till Rekshepi! Och vad är det för en fotbollad från Per Hansson? Chinoufi. Ja, det var en farlig boll från Chinoufi. Omställningsmöjlighet för Rekshepi och Häcken. Och Rekshepi går på skott. Naurin. Hans första mål har gjorts av Elfsborg och Starke Hedlund. Som gjort mål i Norrköping. Var det boråsarna, Harnikson. Sota. In mot Rekshepi! Räddning Naurin! Spelarna. Sandberg Magnusson är inte offside heller. Lyftningen kommer och Petrovic är där och skottet kan komma från Bärkroth. Han lyfter in mot Rekshepi och det är 1-0 BP. Där presenterade han sig. Det är klart att Billborn och BP bryter gärna en segersvit som man får här på Friends. Men han tappar Goitom bollen och då kommer Rekshepi för BP och han gör 2-2. Helsingborg får inte till något ordnat spel överhuvudtaget. Och här kan det bli någonting. Rekshepi! Bärkroth. Och Kjellqvist ute. Missar den helt och det är kvitterat! Bromma pojkarna! Wallström tittar upp. Ser att Rekshepi och Åsbrink finns med. Här kommer inspelet mot Dardan Rekshepi! Och det kommer 3-0 för Rekshepi. Nu har med sig Kristin Jonsson. Rekshepi gör det här på egen hand. Söker läge att skjuta. Skjuter också. Och målvakten klarar Oskar Jansson. Släpper ingen retur mot Oskar Jansson. Och han sätter den. Han sätter den säkert mitt i målet. Det är 2-2 på Grimsta. Med minuten kvar att spela. Johan Hamad med hörnsparken från vänster. Det är ganska mycket luft på den där. Forsberg trycker in bollen. Det är öppet och målskytt. Dardan Rekshepi fram till 1-0 i den 40. För Sverige en ganska lång hörna. Går över alla spelare. Simon Tern kan han skjuta härifrån. Väljer att spela in bollen så en liten klack som nästan når fram. Milosevic en möjlighet till. En liten lyftning. Rekshepi alldeles fri. Och vilken boll! Sverige har vänt! Rekshepi 3-2!